Hjärtligt välkomna till Almedalen direkt. Idag är det Miljöpartiets dag här i Almedalen och de har bland annat idag lagt fram förslag om skydd av havsmiljöer, ekologisk odling och annat. Det ska vi prata mer om med panelen alldeles strax. Men det är inte det enda som har hänt i Almedalen idag. Alla minns säkert när Gudrun Schyman brände 100 000 kronor i sedlar för att protestera mot löneskillnaderna mellan kvinnor och män. Idag har vi fått ett nytt sedeljippo att tycka till om och det var den så kallade slöseriombudsmannen som iklädd clowndräkt blåste upp 20 000 kronor i 20-lappar som ett konfettiregn. Så här såg det ut. Och nu har vi slöseriombudsmannen själv här på plats, Martin Borgs. Välkommen hit. Varför gjorde du detta? Jag hatar slöseri med skattepengar. Det är väl det enkla svaret. Men det var en ganska tydlig plankning av Gudrun Schymans sedelbränning, eller hur? Ja, jag vet inte. Jag tror att det är lättare att bränna någon annans pengar än att se sina egna försvinna. Men vad var budskapet? Som sagt, jag granskar slöseri med skattepengar och jag tror att ett skäl till att slöseri finns, det är att vi är för få som vet hur mycket skatt vi betalar egentligen. En vanlig svensk lärare, sjuksköterska, polis betalar ungefär 20 000 kronor i skatt varje månad. Det var så mycket jag blåst ut idag. Det var det jag ville skapa uppmärksamhet för. Då tror jag att fler kommer att granska vart skattepengarna tar vägen. Vems var pengarna? Det var mina egna. Men surt har jobbat ihop. Ja. Men jag fick tillbaka en del. Ja, så du fick det? Hur mycket ja, då ungefär? Jag fick tillbaka 5 000 kronor ungefär. Snälla människor. Över. Men 15 000, var det värt detta? Ja, absolut. Det här är en så viktig fråga för mig. Slöseri med skattepengar är ja, faktiskt en fråga om liv eller död för mig. Och då är det här ett billigt pris tycker jag att betala. Mm. Du jobbar på uppdrag av Skattebetalarnas förening. Är de nöjda med den här aktionen? Jag har faktiskt inte pratat med dem. Vissa grejer ska man inte be om lov innan man gör. Är du nöjd med den uppmärksamhet du har fått? Alltså för mig som sagt, det är viktigt att många människor vet hur mycket man betalar i skatt och sen ställer krav på att de där pengarna används på rätt sätt till rätt saker. Och ja, då är jag självklart nöjd med att fler vet om det nu än innan tror jag. Mm. Måste man ta till så här drastiska metoder för att nå igenom bruset för att höras och synas? Ja, man kan jag vet inte, är det här drastiska metoder eller inte? Jag använder alltså då, säg att det blev 15 000 kronor. Det är ungefär vad det kostar att hyra en seminarielokal en timme om man nu kommer hit som Skellefteå kommun eller någon statlig myndighet. Jag tror att jag använder pengarna bättre. Men pengar ändå upp i luften så förstörs. Det var ju likadant med Gudrun Schyman. Hon argumenterade också sådär att 100 000 kronor, det var ett mingel kostar här. Det finns en liten skillnad och det är att mina pengar förstördes inte. Det var ju en skatteåterbäring. Det är min skatteåterbäring som jag gav som skatteåterbäring. Sen tyckte jag att det fanns någon symbolik i att i Almedalen så beter sig folk som att man kan lova allt till alla hela tiden. Det är som att det regnar pengar från himlen. Ja, idag gjorde det på riktigt. Vad har du fått för reaktioner på det här? Ja, som sagt, det första var att jag blev rörd att folk donerade så mycket av pengarna tillbaka till mig. Men sen har jag fått väldigt mycket fina reaktioner från alla jag har träffat på. Mm. Du har ju gjort en film för ett antal år sedan om Almedalens inre liv. Vad kom du fram till där? Alltså, jag är väldigt kluven till den här veckan. På ett sätt så är det ju lätt att känna sig lite illamående inför den här veckan där alla har mer gemensamt med varandra. Oavsett om du är höger eller vänster, politiker eller journalist, särintresse eller lobbyist. Och det är liksom en politisk klass som har en liten firmafest. Å andra sidan så sker ju allt inför öppen ridå. Och det är ganska fantastiskt. Och vi har inga krypskyttar på taken heller, utan det är tecken på ändå hur det politiska spelet fortgår. Sen får jag intryck av att det är rätt många människor som kommer hit just för att gå på seminarier, lyssna och lära sig, diskutera. Man kan ju säga så här. Här försiggår det politiska spelet inför öppen ridå. Tänk om skatterna och hur de användes var lika synliga. Då skulle vi nå ganska långt. Hur skulle du säga att Almedalen har förändrats? Ja, framförallt så har det blivit naturligtvis mycket, mycket större. Och en trend i år tycker jag man kan se att näringslivet är här i mycket högre utsträckning än tidigare. Det gör ju också att de här informella mötena som förut var en del av Almedalen har flyttat någon annanstans. Har det förändrats till det bättre tycker du eller till det sämre? Jag vet inte om jag är man att avgöra det. Jag tänker att alla de människor som åker hit har förhoppningsvis tyckt att det har förändrats till det bättre. Och jag har tillit till människor. Vad skulle du säga om det politiska klimatet just nu? Jag tycker det står i vägen lite grann faktiskt. Det blåser vindar åt det ena hållet och åt det andra hållet. Och
Jag tror att folk efterfrågar tydliga känslomässiga ställningstaganden, och när man får det, oavsett vart de kommer ifrån, så belönar man det. Stort tack för att du kom hit, Martin Borgs. Tack själv. Tack. Och nu så ska vi installera kvällens tunga panel, men först jag ska säga att välkommen hit Mikaela Valtersson, tidigare ekonomisk-politisk talesperson för Miljöpartiet. Ja. Du var också språkrörskandidat, rival mot Åsa Romson, och när du förlorade så lämnade du partiet och är nu ordförande i Friskolornas riksförbund. Mycket välkommen hit. Tack. Och Niklas Wikman, moderat riksdagskandidat, jobbar just nu på Finansdepartementet. Välkommen hit. Och vår egen valexpert Marcus Oskarsson. Vad säger ni om det här sedeljippot idag? Allt för att få uppmärksamhet här i Almedalen, det är ju en tradition vi har sett under många års tid, och det här tycker jag var något som kommer gå till topp tre under den här Almedalsveckan det här året. Var det bra? Alltså jag tycker ju att budskapet är ganska bra med att man ska slösa med skattepengar, men själv har jag lite svårt för den typen av slöseri med pengar. Det finns många andra som skulle behöva de där pengarna bättre. Vad säger du? Ja, motverka slöseri är alltid bra. Vad har varit dagens stora grej för er? Ja, för mig var det faktiskt här i morse när de fyra alliansledarna tillsammans stegade in i allianstältet och presenterade sitt utspel. The game is on. Nu är de här alla fyra och nu har fighten börjats. This race ain't over. Det var budskapet från de fyra alliansledarna i morse. Vad säger du, Niklas? Ja, det är ju alliansdagen i Almedalen idag, och det märks ju. Det är den trygghet det innebär för Sverige med ett samlat alternativ, men också med en politik framåt. 100 000 nya bostäder, 13 000 byggjobb varje år och en upprustning av Sverige som kommer göra att arbetsmarknaden funkar bättre, ekonomin med motståndskraft. Det är bra. Vi ska återkomma till alliansen. Nu måste du säga att det faktiskt är Miljöpartiets dag idag, eller hur? Ja, men det är klart att det är. Men det visar ju på att det är hetta i svensk politik idag. Det är det. Absolut, och att temperaturen höjs och tonläget höjs, det är ju någonting positivt. Vad har du gjort idag? Själv har jag faktiskt gjort någonting av det som är väldigt bra med Almedalen också. Jag har haft en mängd möten på tur man hand med människor som har varit väldigt bra och nätverkat. Så att det har varit det, höjdpunkterna i min dag i varje fall. Miljöpartiet la ju fram ett stort miljöpaket idag. Nu ska vi se vad Åsa Romson sa i samband med presskonferensen. Rakt från. Vi vet om döda botten, vi ser halvblomningen och så vidare. Där vet vi att det är människans påverkan som är lätt i det här. Det måste vi göra. Men är det här blir stora inför kvällens tal? Stora inför kvällens tal är ju Miljöpartiets dag. Vi är i valrörelse. Jag ska prata om flera ämnen, men klimat och miljö kommer definitivt vara ett tema i kvällens tal. Vad säger ni om de här? Var det kloka förslag? Men det var väl ganska typiskt och i rätt förväntat tror jag att man pratar mycket miljö- och klimatfrågor för Miljöpartiet idag. Alltså så här innan valet när man redan ligger på rätt bra siffror så tror jag inte det är det här året man bjuder på några överraskningar direkt. Var det rätt av Miljöpartiet? Vi har ju sett förstärkningar utav Östersjön, och det är väl rimligt att man oavsett färg på regeringen fortsätter att förstärka förutsättningarna för friska hav. Det tror jag inte det finns så stor politisk konflikt kring. Vad tycker du, Marcus? Var det rätt av Miljöpartiet att satsa på sin kärnfråga? Jag tror att de redan frälsta finns redan inne i MP-ledet så att säga. Det var lite Marit Paulsen-varning rätt kände jag.
Maten, naturen, det funkade ju bra för Marit i EU-valet, men MP behöver bredda sig nu inför valet. 200 miljoner är inte så jättemycket heller i det här sammanhanget. Men det återstår att se om det här kommer att flyga längre. Men det här möttes ju idag av Alliansen som kommer, då med, kommer snart till det med så många miljarder, kanske inte räknas så långt. Och då är det här inte speciellt mycket pengar det handlar om. Men det man märker är ju faktiskt att hittills den här veckan så har partierna gått tillbaka till sina kärnfrågor. Löfven pratade om förskolan, Hägglund pratade om de äldre. Sverigedemokraterna lade visserligen också fram ett äldreförslag, men Jimmy Åkesson ägnade nästan hela sitt tal åt invandringsfrågan och nu Miljöpartiet som satsar på sin fråga. Varför gör de så? Ja, men för att det, alltså, ligger man ganska bra till så är det ju det säkra. Inför valet så behöver man ju både peppa och frälsa de egna. Men också visa på den profil man har och det starka kort man har. Och för Miljöpartiet är det ju otvetydigt att det starkaste är att man har en hög profil och en hög ambition i miljö- och klimatpolitiken. Och då är det ganska givet att man kör det som huvudnummer i varje fall. Jag tror att jag kommer prata om några andra saker också, men mest miljö och klimat. Hur illa är det för Miljöpartiet att Alliansen just samma dag som Miljöpartiet ska tala här lägger det här stora infrastrukturförslaget som väl Miljöpartiet också gillar? Hur illa är det? Men det tror jag är, det är ju säkert lite störande för dem att det är på deras dag. Men samtidigt så är det ju förslag som säkert i stora delar man kan ändå enas kring och som är bra. Mm. Det förslaget som Alliansen la, det handlar bland annat om att bygga en tunnel mellan Helsingör och Helsingborg, och det handlar om att bygga 100 000 nya bostäder, och så är det då höghastighetståg mellan storstäderna. Hade man tänkt ut detta för att störa Miljöpartiet att det skulle presenteras just idag? Detta är ju något som Alliansen kallar Sverigebygget, och det har ju inte med ett enskild dag i Almedalen att göra, utan det har ju med en långsiktig framtidsarbete i Sverige för att stärka förutsättningarna för jobb och också göra vår ekonomi mer motståndskraftig. För vi bygger för lite i Sverige, vi behöver mer av kommunikationer, och det ger långsiktigt fler jobb, stärker arbetsmarknaden. Så att det är självklart en långsiktig ambition för Sverige. Vad säger du, Markus? Miljöpartiet hade ju planerat in sin stora presskonferens här i Almedalen klockan 10.00 nu i förmiddags. Sen kommer Alliansen 5:12, 9:45 kör vi. Jag var nere i tältet där, satt ju gräddarna av alla Sveriges journalister. Supersmart. Sen så surfar man in på alla hemsidor, tv-kanalerna, tidningarna. Då är det Alliansen som toppar istället. Och det säger mig lite grann också att nu är de på G. Nu kommer de kämpa ända in till målsnöret, för det behöver de ju. Nu är det ju inte så långt kvar innan vi ska lyssna på Åsa Romson. Hur skulle ni beskriva tillståndet i Miljöpartiet just nu? Vad säger du, Mikaela? Jag tror att tillståndet är att man är i ganska gott mod. Ligger bra till opinionssiffror. Jag tror det är bra stämning i partiet. Förstår väl ändå såklart att man måste köra ända in till valdagen på att vara peppad och köra på bra med politiken. Så att jag tror att det är med ganska gott självförtroende som måste prata. Det är ändå så här, Niklas, det har svajat lite grann. EU-valet var ju en stor succé, 15% där. Sen i den stora SCB-mätningen så hade Miljöpartiet 8%, men i de efterföljande opinionsmätningarna nu så ligger man runt 12. Vad är din bedömning? Vad blir det så småningom för dem? Ja, jag kan inte spekulera i valresultat, men uppenbart är ju att Miljöpartiet är en väsentligt starkare kraft i svensk politik än vad Stefan Löfven och Socialdemokraterna önskar sig. Jag ser att Stefan Löfven kan ju inte lämna besked kring kärnkraft. Han har väldigt svårt att förhålla sig till alla de energiskatter, miljöskatter som Miljöpartiet föreslår. Och de kommer givetvis få genomslag i en rödgrön regering på ett sätt som många socialdemokratiska väljare har svårt för. Vad säger du om tillståndet? Jag spekulerar gärna i resultatet. De kan nå upp till en 13-14%. Det kan gå riktigt bra. Men det blir på bekostnad av Stefan Löfvens regeringsfähighet sedan. För när MP ökar så backar ju Socialdemokraterna i mätningarna. Mm, så är det ju. Du kanske ångrar att du hoppade av, Mikaela, med tanke på hur bra det går. Jag är väldigt nöjd faktiskt just nu. Det är ganska trevligt att sitta på läktaren också och titta. Men vilka utmaningar har de, som du ser det? Nej, men utmaningen är ju såklart dels att komma överens, så att det är ett ganska osäkert läge ändå vilka det är som ska komma överens efter valet, och är Vänsterpartiets inflytande eller inte och så. Det är klart en utmaning. Det är alltid knepigt att enas med olika partier även om man inte står så jättelångt ifrån varandra. Så att det är väl en utmaning, och så fortsätta och försöka ligga på topp och nå en bredd av väljarna. Miljöpartiet skulle ju vara en tredje kraft i svensk politik. Hur gick det med det egentligen? Ja, det tycker väl jag gick så där. Vad säger du, Niklas? Nej, det är väldigt tydligt att det är ju ett samlat vänsteralternativ, även om man inte
vill presentera vad det är man egentligen tänker göra. Så att tyvärr så kan man väl säga att Miljöpartiet missade chansen att vara, ha en vågmästarroll och kunna vara ett modernt framtidsinriktat jobbgrönt alternativ, och blev istället en tyngd egentligen på socialdemokratin som drar dem ytterligare vänster ut. Vad säger du? Någon sa till mig idag att de har blivit en tredje kraft, men tillsammans med Fi och Vänsterpartiet. Ja. Det var väl inte så man hade tänkt egentligen. Idag släppte ju Fi sin ekonomiska rapport och då körde de nästan skattepolitiken rakt av från vänstern och Miljöpartiet rakt av från Miljöpartiet. Det är klart att det är svårt idag för MP att säga att man står mellan S och M. Så man skrev ju att man skulle bli arvtagare efter Karl Staaff när det gäller den liberala linjen. Men kanske var det här inte så dumt om man ser på opinionsmätningarna. I friskolefrågan svajar partiet. Kongressen har ju sagt att all vinst ska återinvesteras i verksamheten. Men häromdagen så skriver de så här, tydligt och klart. Vinstförbud ska inte införas. Vad ska väljarna tro? Nej, men det är ju problematiskt tycker jag, att det har varit ganska otydligt beroende på vem som uttalar sig från Miljöpartiet med vad man egentligen tycker. Mm. Och därför finns det ju en väldigt stor oro bland friskolor, vad som kommer vara för politik efter valet. Ja. Så att det är oklart, men helt uppenbart är att man vill ha ganska långtgående försämringar och regelförändringar som försvårar för friskolor att minska valfrihet. Och det gillar inte du? Det gillar jag absolut inte. Feminismen då? Är det inte ett misslyckande att de tre rödgröna partierna släpper fram ett rent feministiskt parti? Jo, för Vänsterpartiet är ju det här en total katastrof där som inträffat. De var ju på gång upp ordentligt i opinionsmätningarna. Det började viska som kan man få 2-siffror, 10%, slår Gudrun Schyman senast eftersom man har kört mycket med det här med förbud mot vinsterskolan. Sen har ju de tappat ordentligt och inte kommit fram i den debatten, medan MP har varit lite mer lyckosamma nästan så att krama ihjäl feministiskt. Ja, väldigt mycket så har det ju varit, verkligen. Ja. Men varför gör de det egentligen? Alltså, de är ju ett feministiskt parti. Nu bejakar de Gudrun Schyman till 100%. Ja. Är det smart? Jag vet, kanske är det, men jag tycker att det är lite märkligt att totalt krama ihjäl ett annat parti, för att man måste ju ändå bedöma ett parti i all sin politik, och Fi har ju en hel del saker i sin politik som är rätt tvivelaktiga och rätt naivistiska, men samtidigt så idag så tror jag ingen vill verka som att man är emot feminism och mot jämställdhet, och då kramar man ihjäl istället och badar i bassänger tillsammans och så kan man rida lite på den vågen. Ni kanske är nöjda för att de tar ju Feministiskt initiativ tar ju väljare från bland annat Miljöpartiet, de tre rödgröna. Jag tror att den stora förvirringen i Miljöpartiet och andra partier är att det nu för första gången verkligen har börjat röra på sig med jämställdheten i Sverige. Vi ser att fler kvinnor arbetar heltid, vi ser att lönegapet minskar. Det här bryter väldigt mycket mot vänsterpartiernas traditionella fördomar och att arbetslinjen fungerar som en språngbräda mot mer jämställdhet. Samtidigt är Miljöpartiet givetvis rädda för sin egen politik och belysning av konsekvenserna. Friåret till exempel vet vi, 71% som använder det var kvinnor. Drygt 2000 gick rakt ut i vad som brukar beskrivas som hemmafrutillvaro. Så det är klart man går fram med en politik som slår ut kvinnor från arbetsmarknaden. Och det kan ju Feministiskt initiativ givetvis profitera på. Vad säger du om det, Mikaela? Ja, men alltså, det finns ju friåret, nu har man ju med det igen, och det, jag tror att man ser ju värdena med det som är helt andra, att folk ska kunna ta en paus, att man ska kunna ställa om och starta företag. Men om det kursar ut fler kvinnor från arbetslivet? Ja, alltså, jag är ingen jättevarm anhängare friår själv, så att det finns ju en massa fördelar som jag tror Miljöpartiet är viktiga att hitta sätt att också kunna komma in på arbetsmarknaden på andra sätt än de traditionella. Om de rödgröna vinner valet, blir det då en regering med bara Socialdemokraterna och Miljöpartiet? Ja, det här är ju 48 000 kronors frågan. Det ser ju inte ut som att de kommer att kunna nå upp i 175 mandat, 50,1% om ni förenklar lite grann. Och då blir det kämpigt. Med stöd av Vänsterpartiet? Stöd av Vänsterpartiet, men det finns väldigt stora skillnader. Om man tittar till exempel på försvarsfrågan. Socialdemokraterna vill öka anslaget till försvaret, ge mer pengar till försvaret. MP vill minska pengarna. Kärnkraftsfrågan, Löfven är omöjlig att få ut ett svar, så att vi går in på socialdemokraterna.se. Där står det, kärnkraften är viktig under lång tid i Sverige. På Miljöpartiets hemsida, avveckla omedelbums två reaktorer redan kommande mandatperiod, som i början bara några månader. Och då har vi inte ens kommit in på tillväxtfrågan, som ju nästan är ett skällsord inom Miljöpartiet. Göran Hägglund skojar till det här med att det blir missväxt och inte tillväxt. Men nu är det grön tillväxt. Jag tror vi kanske får höra lite om det senare. Så det finns en hel del tuffa frågor. Jag tror det allra tuffaste, alltså det är väl strax in i er, för det här blir intressant tycker jag. Men den allra tuffaste frågan tror jag är att
Socialdemokraterna säger att det kan vara blocköverskridande överenskommelse. Försvaret, energin. Men man måste ju komma överens om det här inom regeringen också först. För annars kan man ju inte göra någon överenskommelse. Och det här är väldigt känsliga frågor. Det har ju du varit med om tidigare, de här diskussionerna. Hur ser ni på detta? Nej, men alltså det är klart att det finns en mängd svåra frågor. Det är ju två olika partier. Jag tycker på det stora hela så är det ganska mycket som de ligger i ungefär samma linje faktiskt vad man prioriterar idag. Men det finns ett antal knäckfrågor och de rör ju lite av de som Marcus tar upp. Det handlar ju om kärnkraft och jag skulle också säga att arbetskraftsinvandring tillhör en av de svårare frågorna. Förbifart Stockholm alltså det är rätt också. Många frågor. Ja, men det finns svårt. En del stora och till exempel Förbifart Stockholm är också en fråga som är oerhört svårt att lösa för det är väldigt svårt att kompromissa och bygga en halv förbifart. I många frågor kan man hitta liksom en kompromiss men den är väldigt svår och det är viktigt för båda och de måste någon ge sig. Ja, risken är ju vad det förleder väljarna att tro när man ställer ut löften på 40 miljarder som man inte har finansiering för. Och sen, jag är osäker på om man förstår hur regeringssamarbetet fungerar, nämligen att om man sitter i regering ihop, då måste man lägga fram propositionerna tillsammans. Så att det går inte för halva regeringen att presentera ett förslag som kan få riksdagsmajoritet. Och det här verkar inte Stefan Löfven eller Miljöpartiet vilja kännas vid. Det blir tuffa förhandlingar naturligtvis. Jag måste fråga er, är det tänkbart att Löfven, om de rödgröna inte får egen majoritet, att han då avstår från att bilda regering? Skulle ni då kunna tänka er att Reinfeldt sitter kvar om det blir ett rörigt läge och gör upp med Miljöpartiet på ett bredare sätt? Alltså jag tror ju att det är ganska otroligt eller inte alls realistiskt att Miljöpartiet skulle göra upp med alliansen så med de fyra partierna. I ett kritiskt läge. Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte det kommer hända. Utan det tror jag tror att det är troligare att alliansen sitter kvar i ett sånt läge. Det kanske man kan tycka låter otroligt idag, men i ett läge där de rödgröna partierna är större än alliansen men ändå inte har egen majoritet. Så kan det bli en så krånglig situation så att man kan sitta kvar i minoritet. För vad säger du, Niklas? Kan det bli så att om man tänker sig att alliansen... Reinfeldt sitter kvar, har inte egen majoritet. Sverigedemokraterna har vuxit. Man vill inte ha med dem att göra. Att det kan bli aktuellt att prata med Miljöpartiet då, i bredare form. Det hedrar Miljöpartiet till exempel den migrationsöverenskommelse man har gjort som har stängt ute obehagliga partier från inflytande. Så det är klart, finns den samarbetsviljan i fler frågor så eventuellt. Men alliansen är definitivt här för att stanna och Miljöpartiet så som de nu går till val. Det går inte att samarbeta med för ett parti som går till val med att vi ska ha 350 000 fler sysselsatta som alliansen gör. Eftersom Miljöpartiets politik tar bort jobb. Om det blir en rödgrön valseger, vi säger att det blir en rödgrön majoritet, vilka ministerposter får Miljöpartiet då? Ja, Gustav Fridolin var ju inte blygsam i morse i TV4 Nyhetsmorgon där han direkt svarade att han ville ha hand om skolfrågorna. Så han vill bli utbildningsminister. Åsa Romsson tror jag vill bli miljöminister. Och sen är det någon som vill bli infrastrukturminister, stackars den personen, för tågen kommer inte komma i tid den 15 september. Det blir en tuff uppgift. Sen vill de nog gärna ha biståndsministerposten. De vill också ha socialförsäkringsministerposten. Men hur många får de? Ja, där har Stefan Löfven slagit näven i bordet. Men det handlar nog om miljö, utbildning, infrastruktur. Det är väl deras tre viktigaste. Och sen vill de gärna ha bistånd. För jag tror aldrig att S släpper biståndsministerposten. Sen pratas lite grann om näringsministerposten. Men då blir nog Micke Damberg sur. Vad säger du, Mikaela? Migrationsminister? Migrationsminister tror jag inte alls är otroligt. Och så även såklart utbildning och miljö tror jag. Jag tror nästan mer på energi än på infrastruktur för min del, på vad man kommer prioritera. Men någonstans där. Vill du ha en miljöpartistisk utbildningsminister? Ja, men det tycker jag skulle vara bra. Det tycker jag skulle vara bra. Ja. Men bara om man får göra någonting bättre med vinst i välfärden, men annars tycker jag skulle vara bra. Vad säger du, Niklas, om kvällens talare Åsa Romsson? Vad förväntar du dig av talet ikväll? Jag tror att det kommer vara ideologiskt orienterat och det kommer fokusera på miljöfrågorna. Det man kunde önska givetvis, det var tydliggörande. Vilka vallöften är man beredd att backa ifrån redan nu för att vara ärlig mot väljarna och säga hur rödgrönt samarbete skulle se ut? Vilka frågor tänker man stå fast vid och driva ända in i kaklet med Stefan Löfven? Tydliga besked skulle vara bra för den politiska debatten och för väljarna. Det tror jag tyvärr inte vi kommer se. Det tror du inte. Vad säger du, Mikaela? Vad väntar du dig? Jag tror också att det är ett tal som fokuserar väldigt mycket på miljö och klimat och som är också rätt ideologiskt. Jag tror ändå att Åsa måste prata lite om skola så att inte det bara är Gustavs område. För man har ändå lyckats profilera sig på ett nytt område så det tror jag också hon lyfter. Mm.
Vad har du för förväntningar, Markus? Ja, inte att vi kommer höra ordet tillväxt. Det hoppas Stefan Löfven på, men nu blir det inte. Men jag tror vi kommer få en del om feminism faktiskt. Och den delen, jag tror vi kommer också höra en del om migrationsfrågorna. Klimatet förstått. Jag tror också att de kommer att överraska lite grann med vapenexportfrågan och trycka på den för att försöka sno ytterligare någon procent av de andra rödgröna partierna. För där är en fråga där de också står ganska så långt ifrån Socialdemokraterna. Nu är ju Gustav Fridolin en mer populär partiledare än Åsa Romson. Varför har de valt henne ett valår? Det finns ju en mängd fördelar med att vara två språkrör. Ett av dem är att man kan dela på arbetet. Så jag tror att de kör rakt av vartannat år faktiskt. Tror du? Ja, jag tror att jag vet att det är så. De brukar göra så. Så jag tror att det är så helt enkelt. Ja. Vi ska snart lyssna på talet som ni ska få recensera sedan. Och ni kan redan nu förbereda varsin uppgift. Jag vill att Mikaela ska fokusera på innehållet. Är det bra eller dåligt? Och Niklas, jag vill att du ska vara extra noga med att titta på framförandet idag. Markus, vi brukar kolla wow-faktorn i de här talen. Det blir din uppgift ikväll. Yes. Men sen vill vi ha många breda kommentarer.